Ja, det. Nu kan ni luta. Nu kan ni draga det. Nu kan ni äta upp det och doppa det där. Förstår jag? Följ med under 24 dagar. Det ska ju få höra upp alla grejer. Välkomna. Ja, kan ju berätta för dig. Att jag var ju jag vet inte om jag var en buse i skolan, men jag tyckte det var roligt ibland sett lite sprätt. Men jag racklade ju för mig i 7:an så att jag vart okontant med skolväsendet och hur det var. Jag vet inte om jag vill gå in på, men det gjorde ju att skolan vart ointressant och det som vi har gärna ute var mer intressant. Det vart ju både fisken och jakten. Och på sin höjd en halvtid i skolan. Och det gjorde ju att man fick ju inte något speciellt bra betyg, utan gick ut var 1,7 och jag som var i män ålder förstår ju ungefär hur bra det var. Och det gjorde ju att jag sökte drömyrke med att vara slöjdlärare. Jag kommer ju inte in, men tydligt nog fanns arbete runt om och i mitt fall fick jag jobb ute i kraftverket, Reingårdsforsen. Vi fick en så fin titel, jag vet inte om vi ska uttala mig, jag heter bergssprängare, hantlangare. Det innebär att de hade borrat hål och såbbat ner dynamiten, då skulle jag hälla dit sand så att de skutte, då skulle inte skjuta upp genom utan skjuta utan i sia. Det var väl lite sämst arbete, utan jag var ju tyckte ju händerna. Jag är inte rädd för arbete, så jag var där och arbete. Men om jag gav 5 eller 6 veckor sedan skolan hade startat och skolan jag drömde om, jag var ju då i Böjsk. Så ringde jag hem och mamma får ett samtal från men det var att jag var 6:e reserv. Och om jag var intresserad om, då skulle de fråga 5 före vad jag förstod. Och så sen då, om jag då kunde hoppa in till skolan om henne hade gått 6-7 veckor. Då fick mamma ett telefonsamtal från skolan att jag var antagen om jag ville, och jag sa ja, självklart sig. Och så kom jag till Böjsk och jag har så del förstår att mamma och pappa ville med väl, vilket de alltid har gjort då. Så kvällen, jag vet inte hur det gick till att de fick en lägenhet där hon hette, vi kallar henne vinkeltanta. Jag hade nog mamma eller skola ombesörjt. Så söndag kvällen då före jag skulle börja i skolan så skaffade mamma och pappa med åt Böjsk. I och med att jag vuxit upp i ett troende hem och själv har en tro så var det ju, kändes det väl som viktigt för dem att visa upp att kyrka, så den for förbi Stadskyrka och så förbi Heiten i Betel och så var det EFS och sen då Torbjörn, du har försökt leta din namn och det här, så då får någon matnötter in i kroppen också. Jag får ju då till Betania och det var ju ihop på både grann och Stent och alla. Och jag träffade en Stent som heter Birgitta och vi får nog snegla ganska hårt ut i henne gärna. Och gjort också att jag kommer från elände eller känslan jag hade i Norsjö på skolan där, så tog jag nog vämen allt. Det var inte frågan om annat. Jag tyckte det var roligt. Jag jobbade på och jag fick hyfsade betyg. Och också säkert på grundval av att jag träffade Birgitta, för vi får ju då var det par och det kändes som att riktigt känslornas liv startade och allt det här. Men vill jag få berätta för att de var misstrodd, eller man kan ju på något vis
om man vill gott då kan man ändå på något sätt kanske ens beteenden skapa någonting. Och för mamma ville då, för henne var ju pappa jobbade uppe i Gällivare och mamma ville skulle gräva potaten då första veckan i september, älgjaktsveckan. Så jag sökt ledigt om 2 dagar för att gräva potaten måndag och tisdag. Och jag snöd i vart fall 2 decimeter den där måndagen. Jag grävde potaten ner i det halaste jord som finns kring Schwarzschild. Annars är det mest sanna. Och mitt i allt det här är en smäll. Den tiden jagade gubbar bara 2 dagar. De skötte faktiskt en stor ox. Jag hade sett en stor ox tidigare via skolan vid Fingadel slakteriet. Men här var jag grävde potaten, var blått och eländig, jag var jobbig alla dagar. Så för onsdagsmorgon skjutsade någon med diaskora. Och tro eller inte, så mitt i dörren så möttes i rent i yttre dörren, det stod både rektorn och läraren med. Och i vart en taje handlavs detta rum, detta lärarrum eller rektorsrum, vad det nu var av dem. Och jag fick alltså bekänd färg för de hade fått till kännedom att de var hemma och jagade. Och jag var ju naturligtvis kompisar som hade ställde spratt med mig. Och jag gick faktiskt så långt att mamma hade skrivit intyg att de hade grävt potaten när jag var 2 decimeter snö i Schwarzschild. Men det var då en episod som då har väl livet med det här med skogen och jakten och det här, så det kanske inte var så konstigt. Men den här fantastiska stänta som heter Birgitta, hon det var nämligen så att bakom Gräna, inte så långt från där de bodde, en snöig eftermiddag efter skolan, snöd, gatlise list. Och i ställde en fråga jag sa, du Birgitta, ungefär sen, om vi ska vara läge under samma tajk. Jag lovade nägersaker. Och den tiden var hon ju riktigt, allt de här höstlaten nöj och funderande. Och hon tittade pilimariskt på mig. Jag säger att om vi känner mig rätt, så länge jag har någonting göra, och så länge jag så rör mig på de sängar, ska du inte här med klaga på livet. Men jag kommer att vara vansinnig och tokig många gånger. Och nu har jag ju gått massor av år och ungefär 5 år. Jag var gift och så vi har fått en fantastisk familj, en massa unga. Och jag har varit som jag har varit på ungefär 5 år sedan kanske. Så kom jag att tänka på det här. Så då tittade jag på frun och så säger, men du Birgitta, minns du vad jag lovade bakom Gräna i Böjsk? Och jag såg hur hon får tanken riktigt, ja, och så såg jag ett riktigt god leende. Och så sa hon, hon sa inte ja, hon sa nog, ja, du har hållit bägge. Det var väl egentligen inte så dåligt. Jag var vansinnig och tokig en gång, men jag har aldrig någonsin varit ledsen på livet. Och jag har ju fått ha det så fantastiskt. Jag är frisk och fått ha någonting att göra. Och jag har en fantastisk fru och en fantastisk familj. Jag har en väldigt, väldigt bra. Och jag är tacksam för det.